Hej, välkomna till webbsändningen för gemensam framtid som vi gör ifrån Alvik. Vi sänder just nu direkt, men det går även bra att titta på det här programmet i efterhand via gemensam framtids hemsida eller via YouTube. Jag heter Susanna Gärlund och jag arbetar med kommunikation för gemensam framtid. Jag är också kommunikations- och insamlingsansvarig på Svenska Baptistsamfundet. Ni ser mig här varannan vecka på vår sändningstid som är klockan 14.00. Och varannan vecka så ser ni Lasse Svensson och Anders Marklund som är processledare i gemensam framtid. Då kommer det bli fortsatta glimtar från arbetet med att leda och utforma gemensam framtid. Du kan skicka in frågor direkt till programmet och det gör du på e-postadressen live@gemensamframtid.se. Du som tittar via Bamboozer-sändningen nu, du kan också använda chattfunktionen i det sändningsfönstret om du vill skicka in frågor. Om du inte hinner ställa din fråga under programmet så går det bra att skicka den i efterhand. Då kommer vi att svara på den i nästa program. I dagens program så ska vi tala med Anna-Karin Abrahamsson. Du läser sista året på teologiska programmet på Teologiska högskolan i Stockholm. Och Anna-Karin kan bli en av de första att ordineras till pastor i gemensam framtid. Vi kommer att tala lite grann om kyrkans och pastors yrkets framtid. Men först ska vi ta en kort nyhet. Om knappt 2 veckor, helgen den 12-13 november, så träffas kyrkostyrelsen för gemensam framtid. De kommer bland annat att behandla huvudmannaskap i diakonia och ta ställning till ett förslag om ordination och vigselrätt som är formella frågor i och med att gemensam framtid tar över ansvaret från bildarsamfunden. Men den största frågan för det här mötet är hur den nya kyrkans organisation ska se ut. Regionutredningen som vi har tagit upp i tidigare program, de kommer att ge en delrapport. Det kommer också att finnas förslag på vilka stödfunktioner som bör finnas på ett framtida kontor i form av ekonomi, IT, kommunikation och arkivering etc. Och det mötet kommer vi att rapportera om 2 veckor, alltså sändningen den 15 november. Och vi ska strax samtala med Anna-Karin Abrahamsson här i studion, men först ska vi ha ett inslag från Göteborg. Där har det varit en regional samling med samtal om gemensam framtid. Så nu så går vi över till Lasse Svensson. Ja, tack för det. Då har vi tagit oss till Göteborg och här har det varit en regional samtalskväll i Betlehemskyrkan. Och det har varit nog drygt 100 personer som var här ikväll. Och bredvid mig här står 2 stycken som var med. Hej, vad heter du? Det är Monica Ahlgren. Vad trevligt. Och du heter? Jonas Johansson. Ni är ju ekumenier ju. Mm. Absolut, det har varit det länge. Just det. För ni kommer nämligen från Johanneskyrkan Lindome. Ja, stämmer. Och ni har stått lite på barrikaderna för detta ganska länge nu, att det ska bli en ny kyrka. För oss är detta inget nytt, för vi har liksom varit med så länge och tycker att det här har varit en självklar sak. Så vi har liksom inte riktigt förstått alla de svårigheterna som många har pratat om. Utan för oss har det varit, det har inte varit nyheter kanske, men det har varit mycket glädje. Mm. Just det. Du, Jonas, kvällen här då, vad har vi gjort idag? Fantastiskt upplyftande att vara med om alla positiva samtal. Tycker det är få information från rätt håll. Inte bara läsa på nätet. Just det. Så får det här känslan av att det är en förväntan i luften. Och man fick välja då olika spår. Vilket spår valde du? Jag valde det mycket intressanta om regional organisation. Ja. Vad tror du det blir då? Jag tror det blir en regional liten organisation. Lika lite som den nationella. För det är ju församlingarna som gör jobbet. Ja, det är det ju helt klart. Hur många regioner, hur lät det i gruppen? Hur många blir det? Det blir 5, 6, möjligen 7 regioner. Det är bra med de klara beskeden alltså. Vilka spår valde du, Monica? Vi pratade om uppdraget. Jag menar, hur ser vårt uppdrag ut i framtiden? Och det var någon som sa innan så här att tänk det här mötet som en sitter kring en lägereld. Och det är precis jag tyckte det var. Vi samtalar om bland annat hur vi har i våra församlingar nu och hur vi tänker oss framåt. Och vad är det för hjälp och stöd vi behöver för att kunna förverkliga de här tankarna och målen vi har. För att kunna vara en levande församling mitt i samhället i samtiden. Jättespännande samtal. Blir det något konkret då, eller är det bara en massa vackra ord? Sådär? Nej, jag tycker inte alls att det var bara vackra ord. Utan det var, dels fick man befäst mycket av det som man jobbar själv. Att ja, visst, så här gör vi.
Och sen fick man faktiskt nya idéer av medlemmarna i gruppen. Alltså så här kan jag ta med mig till min församling, att det här ska jag tänka på. Just det. Och vad kan det bli till? Har du ett konkret exempel? Jag tänker sen vi var inne på diakonalt, för det jobbar vi mycket, eller det pratar vi mycket om, och då pratar vi om diakonalt råd. Jag menar, i vår församling så jobbar vi mycket diakonalt på olika sätt, men det är mycket vi saknar med. Men att få liksom en strategi och en organisation kring det tror jag skulle underlätta. Just det. Jonas, har du något medskick nu till vad vi ska jobba med när det gäller det nationella arbetet? Att hitta vägar, möjligheter att stötta de lokala församlingarna. Det är A och O, tycker jag, i det sammanhanget. Och regionala strukturen då, det är liksom bryggan så att säga mellan det nationella och det lokala. Är det så vi ska se det? Ja, jag tror vi behöver samling av någon slags nätverk av olika specialistresurser. Typ scout, musik som inte varje församling har råd med. Det kan man ha på regional nivå. Just det. Ja, tack så hemskt mycket. Är ni nöjda med kvällen? Jag är väldigt nöjd. Jag tycker du har gett många tankar, mycket idéer och inte minst träffa en massa människor. God ledning får jag säga också. Vad snällt sagt. Ja. Är du också nöjd, Jonas? Ja, jättegott. Ja, vad bra. Tack så mycket för att vi pratade med er. Tack så mycket. Tillbaka. Ja, vi tackar Lasse Svensson för det. Nu är vi tillbaka i studion här och vi ska samtala med Anna-Karin Abrahamsson som alltså går sista året på teologiska programmet på Teologiska högskolan i Stockholm. THS som det kallas. Du blir alltså färdig pastor till våren, och om du har fått jobb i en församling så kan du bli bland de första att ordineras i gemensamt till pastor i Nya kyrkan, ska jag säga. Ja. Men hur har samgåendet och bildandet påverkat er på THS? Ja, alltså egentligen så är ju THS från början en ekumenisk miljö, eftersom alla tre samfunden har varit huvudmän ganska länge. Så att vi befinner oss ju liksom i ett klimat som är väldigt ekumeniskt, och vi är vana att i klassrummet att mötas från egentligen alla samfund i Sverige. De finns ju representerade där. Så att klimatet är ju bra, skulle jag vilja säga. Ja. Hur går samtalen kring gemensam framtid? Känns det spännande, eller är det mycket som finns att diskutera kring det här? Det diskuteras inte alls. Jo, men samtalet finns ju där. Och jag tror att för många har det varit viktigt att förstå kanske nu var vi kommer ifrån. Alltså vad är det för identitet vi har i grunden? Alltså vad är våra traditioner och vad är det vi egentligen inte ska göra upp med? Och vad är det vi behöver göra upp med? De samtalen pågår. Men framför allt tror jag att många känner att det finns en förväntan och en förhoppning om att skapa en ny kyrka och att forma en ny kyrka. Och att framförallt se möjligheten med att det finns andra sätt eller nya sätt att vara församling på. Jag vet att du håller på och skriver en uppsats som har en del nya tankar om det här med församlingar. Kan du berätta lite mer om den? Vad är det du håller på och skriver om? Ja, jag skriver om, alltså temat för uppsatsen handlar egentligen om motiverande ledarskap. Och hur man egentligen sätter igång en rörelse i församlingen som är utåt. Grundtankarna som finns i den här litteraturen som jag läser är inte att kyrkan har ett uppdrag, utan att uppdraget har en kyrka. Och då hur vi ska förverkliga det i vår församling, hur vi ska förstå att vi alla är en del av Guds rike, hur vi alla kan få bli en del av att göra den kyrkan som har en mission i centrum verklig. Vad skulle det här kunna innebära konkret för en vanlig, så att säga, traditionell frikyrkoförsamling? Ja, väldigt mycket. Alltså det skulle innebära att man tänker kanske lite mer förenklat. Att man går tillbaka till botten om vad det handlar om att vara församling. Och generellt sett är det ju att lyfta frågan om hur ska vi göra evangeliet relevant i vår tid? Och hur kan vi bli en del av det samhälle vi lever i? Och hur ska vi på enklast möjliga sätt förkunna evangeliet i den vardag vi befinner oss? Så jag tror att det man skulle behöva göra i församlingen är framför allt att kanske lossa lite på pastorsrollen och bemyndiga fler att vara förkunnare och fler att vara missionärer. För det vi pratar om mycket på THS skulle jag vilja säga är att vi inser alla att vi bor faktiskt i ett missionsland. Att Sverige är ett missionsland. Det låter som att du har en del tankar omkring pastorsrollen. Finns det någonting som du skulle vilja... Där är det svårt att sätta. Jag tänker just om du pratar om ny ledarskapssyn. Hur skulle det påverka pastorsyrket? Ja, det skulle påverka, tror jag, att man öppnar upp pastorsrollen, att den kan vara så mycket mer.
och att kanske pastorsrollen kan vara delad på flera stycken. Där man får ha sin särskilda tjänst. Där en kanske är mer evangelist och en är mer lärare och en är mer apostel och en annan är mer inriktad på pastorala frågor. Så att man skulle se ett ledarskap som inte är uppbundet kring en enda person utan är mera delat i församlingen. Mm. Just det. Vi ska byta spår lite grann. Vad tänker du och de andra studenterna är viktiga frågor för kyrkan här framöver? Ja, men det finns en massa saker. men det blir, vad skulle jag säga? Uppdraget. Alltså det är det som är i fokus. Vilka är vi och vem är vi till för? Och hur ska vi göra, som jag sa, hur ska vi göra evangeliet relevant och tillgängligt? Det skulle jag vilja trycka på. Alltså hur kan vi förverkliga liksom våra drömmar i det här? Men att framförallt, hur kan vi förkunna evangeliet i en postmodern liksom kultur där mycket handlar om att vi rör oss och lever med medier och vi är mycket mer mobila och vi kanske behöver se en annan struktur, en annan modell för att vara kyrka som är enklare och mer tillgänglig för människor som inte kan föreningssystemet. Mm. Vi får tacka dig Anna-Karin för att du ville vara med så här långt. Mm, tack. Att du ville dela med dig av tankarna till oss. Tack. Jag ska bara avsluta med att säga att de regionala samlingarna i Gemensam framtid har nu nått södra Sverige. De samlingarna fortsatte fram till den 24 november. Och på de här regionala samlingarna så kan du möta representanter för Gemensam framtid och för Ekumenia och samtala om riktningen för den nya kyrkan och för ungdomsförbundet. Onsdagen den 2 november är det samling i Immanuelskyrkan i Skövde och därefter den 10 november i Missionskyrkan i Vårgården. Vi återkommer tisdagen den 8 november klockan 14 och då är det Lasse Svensson som håller i sändningen och han kommer att gästas av Ekumenia. Men vi avslutar som vanligt med att be tillsammans. Jesus Kristus, du är kyrkans Herre och vårt största hopp om försoning och fred. I ditt namn vill vi gå vidare på vår gemensamma väg tillsammans. Och vi ber om den heliga andes hjälp och stöd på vår väg. Amen.